Färjestads skickliga offensiva spelare. Och vilken passning av Marcus Nilsson över till Gustav Rydahl. Här har vi passningen från Marcus Nilsson som har sån känsla när han hittar över. Ännu bättre synlig i den här vinkeln. Kovacs vill ha pucken och slå på direkt skott. Han väntar ju på säsongens första fullträff i numerärt överläge. Robin Kovacs som värvades in under uppmärksammade former från Luleå. Mål kommer! 1-0 Örebro! Där med Leo Karlssons första mål i SHL. 16-åringen som kommer från Karlstad Färjestad. Snabbt spel genom mittzonen. De La Rose. Och i mål! Ja visst är det mål! Det är Daniel Wiksten med ett slumpmål. 22 sekunder kvar. 1-1 kvitterat. Lion Enfring framför mål. Och Emil Larsson sidleds förflyttning på Furs. Och dessutom så hade Emil Larsson nu det blir Berglund, SHL-debutanten. Wiksten får den i retur. In framför mål och så petas det av De La Rose. Smart spelat av Wiksten. Och från den här vinkeln är det här... Ja, han är där med... vänster benskydd och parerar längst upp. 7 minuter kvar av mellanperioden. Albert Johansson kommer igenom. Johansson! Mål från Örebro. Omvänt på scenario hur det var i mellanperioden. Bättre fart här på Färjestad. Wiksten. Wiksten tar sig långt. Mål! Ja, men jösses! Han sätter pucken i krysset! Ja, Daniel Wiksten! Hoppade pucken över klubban. Numerärt underläge. Rydahl. Och Hansen blir på och tar en 2 minuters utvisning. Men... han får sig väl en tryckare samtidigt av Ekström. Men det är Färjestad som vinner de lösa puckarna i mål! Jakob De La Rose! 3-1 Färjestad!